Ja, det där funkar inte. Kom igen. Nej, fan. The walker is exposed. Ja. Nej.
gå lite bättre för mig den här gången. Kan jag hoppa in i den där eller något? Varför lyser den gult? Jävlar. Varför kan jag inte ta dem där för? Nej! Vad fan? Pick it up, pick it up, pick it up. Yeah, I got it. Okay, orbital strike, vad fan är den? Grenade, vad fan? De måste ju pressa där. Nu går det ändå ganska bra för mig. Nej, det var han där borta. Oh, jävlar, det låter brutalt. Holy. Fuck, den försvann ju precis. Skulle spara Thermal Imploder. Men åhå. Thank you.
Who can eat the Honda? Vafan. Okej, nu jävlar. Nu kör vi taktiskt. Jag gillar ändå att man inte behöver oroa sig över amma. Jävlar vad vi pushar. Nej, fuck, han tog den. Fan. Vad fick jag nu? Woho! Reach rank 3. Ja, det var allt för den här videon. Vi ses nästa och hejdå.